Idag tänkte jag så här att vi ska titta på en låt som bara består av två ackord. Men då ska vi titta lite noggrannare på de ackorden. Den går i D-moll och innehåller alltså ackorden D-moll och A-dur. Och det vi ska göra är att vi ska titta på D-moll. Nej, vart det fel där? Vad vart det där då? Nej, det ska vi inte. När jag spelar folkmusik så har jag D-bas, alltså E-strängen nedstämd till D. Det har vissa nackdelar, men det har ännu mera fördelar. Du får från bra baston till D-ackordet och en växelbas till G-ackordet. Ja, det är mer fördelar än nackdelar. Men D-moll, och du ser redan nu, så tar jag den tonen med lillfingret. När man lär sig ackord så lär man sig dem efter någon grepptabell. Och då ser det ut så, jag vet inte om det syns här, men att man använder pek, lång och ringfinger, och lillfingret får inte vara med. Så tror jag att det målakkordet är utskrivet i de flesta sådana här tabeller. Men det är inte det som är det viktiga, utan det viktiga är att utforska vilka toner ingår i ackordet och var finns de på gitarren. Det är grejen. D-mollackordet består ju av tre toner. En treklang är ju första, tredje och femte tonen i en skala. Alltså varannan ton i skalan tills du har fått ihop tre toner. Då har du en treklang. Och i D-mollskalan så är alltså D, F och A. Om du har med tonen och D, F och A så är det ett D-mollackord. Oavsett var på gitarren de råkar hamna. Och om vi tar det D-mollackordet, då tar jag lillfingret där. För att då kan jag ta den där tonen som är ett F och tar den där istället. Alltså F-et där eller där. Då får jag två stycken D-mollackord. Ett så och ett så. Och i nödfall så kan jag ta bara D, D, A för att få någon slags D-klang. Eller D, A, F eller bara D, A, D. Okej, i femte läget så har vi ett D-mollackord så. D, D, F, A. Med den bastonen eller den bastonen. Vi kan också ta A, D, F med den bastonen. D, A, D, F. Eller bara D, D, D. Tre stycken D. Det blir en slags D-klang som kanske passar till det som kommer efteråt. Okej. Sen hade vi A-dur-ackord. Och det kan man ju ta i första läget, så, eller så, eller så, eller så, eller bara så. Och i femte läget, så, eller så,
eller så, eller bara så. Och det jag är ute efter, det är att du ska lära dig många olika sätt att ta samma ackord genom att du vet vilka ackord eller vilka toner som ingår och var de finns på gitarren. Så nu kan du stänga av mig och så kan du plugga det lite grann, så ska vi ta en låt som bygger på de här två ackorden. Och då ska du få lära dig melodistämman och en andra stämma. Som ligger då väldigt ackordsmässigt, men man får trixa lite med fingersättning och de här två ackorden på lite olika sätt. Så, hej! Är du tillbaks? Eller har du gett upp? Nej, det är klart vi ska fixa det här. Nu ska jag spela låten så du vet, det är ingen märkvärdig låt, men den bygger på bara på två ackord, hela låten. En skänklåt ifrån Hedemora, södra Dalarna. Någon intro har jag inte, bara... Som du såg, jag rörde mig inte ur femte läget. Jag ligger kvar i samma läge hela tiden. Och det är två ackord. D, A, D, A, D. Tänker jag fiolspelmän, då skulle de göra en stämma utifrån principen bevaka tersen. Och tersen, det är alltså tredje tonen i skalan, eller mittentonen i ett pianoackord, om man säger så.
Alltså den tonen som bestämmer moll eller dur. Och det gör då att en fiolstämma ligger ofta tre toner under melodin. Och det kallas för en tersstämma. Och det funkar för det mesta, men inte alltid. Och då måste man hitta på någonting. Och då måste man tänka ackordsmässigt liksom. Ja. Så en andra stämma till den här, den lägger jag helst i första läget. Och melodin då går... samtidigt just nu, känner jag. Jag spelar andra stämman. Svårt. Mm. Det var för mycket. Men okej, men om du övar på att ta samma ackord på flera olika sätt i första läget och femte läget, D-moll och A eller A7, D-moll A eller A7, då har du verktyg till att göra ett bra komp eller en regelrätt andra stämma eller melodi. Men nu har jag faktiskt förberett, som man gör på matlagningsprogram TV. Jag har spelat in den här låten på fiol. Och då har jag spelat den två varv. Så då tänkte jag att då spelar jag melodistämman, första varvet, och andra stämman, andra varvet. Önskar mig lycka till. För det här vet jag inte. Det här vet jag inte om det funkar, men vi chansar. Det kan fungera.
Så, nu måste jag bara stänga av så inte det kommer någonting annat. Tyst med dig nu. Det kommer ju något annat på den där apparaten. Men jag tror att du har verktyg för att göra något vettigt av den här låten. Det är ingen märkvärdig låt, men det är en väldigt bra övningslåt för att spela melodi och tänka ackord fast med olika fingersättning. Och andra stämma och tänka ackord men med olika fingersättning. Så lycka till med din version av det här. Eller ditt sätt att kompa folkmusik. Det finns ju tusen sätt att spela rätt. Och möjligen ett halvt sätt att spela fel. Nej, fel finns inte. Annorlunda heter det. Vi ses när vi råkas, eller hur? Hej då.